Hej, jag heter Babek och är ledare vandring och bushcraft. Genom mitt ledarskap vill jag förändra synen på natur och friluftsliv. Speciellt för den gruppen av människor som aldrig eller sällan kommer ut. Jag brukar ofta säga att naturen är den enda plattform eller det enda som i stort sett skiter i vem vi är. Varifrån vi kommer, vilken etnicitet vi har, vilken sexualitet vi har, vilken religiös eller politisk tillhörighet vi har. Den kommer behandla dig precis likadant som alla andra.